Tjena, det här är Timmy Carl Bertilsson, 1995. Yes. Här är YouTube-kanal 2024. Just det. Jo, nästa. Nu ska jag berätta för om nästa datum. 14, då ska man ändra namn. Då. Jag ska heta då, och det är Timmys vlogg. Nej, vänta. Jo, Timmys vlogg. Timmys vlogg, videokanal 2024. Just det. Det ska jag heta då. Ja, just det. Det är massor kärlek i det. Just det. Ja. Men här ska jag säga. Ja. Det är Timmys vlogg, videokanal, och kärlek 2024. Just det. Ja. Här ska jag heta då. Ja. Det är därför jag har valt det då. Ja. Jo, nu ska jag passa på att Juter och Fredagskväll har nu börjat. Och det är superfilm. Och göra låtarna om jag och min flickvän Karin i vårt studio. Just det. Och ett till. Idag är fredag. Datum den 5 januari idag. Just det. Jag filmar inte på tisdags med andra januari. Men jag såg inte på min kanal. Därför. Jag var andra saker då. Ja, är det. Ja. Nu är det. Sök på med oss. Vårt studiokanal. Det är. Sök på mig. Timmy Pockvän. Och. Flickvän. Karin 2024. Just det. Här måste vi använda YouTube-namn. Här nu. Ja. Tills fram nästa datum. Då kan jag göra så. Ja. Och ett till. Jag älskar det här året. Med 2024 med flickvän har och nu med i Karin nu. Ja, nu det gamla året, fyra månader det har varit. Just det. Just nu har det tillsammans, nu har det tillsammans med det är fem månader nu tillsammans med henne då. Med min flickvän Harald nu. Ja, det är bra. Flickvän Karin Harald nu. Ja, det måste vi passa på att
jag gör det. Det är att missa juta och så. Nu är det klart nu. Och prenumerera med oss med kanalen. Vårt kanal. Ja. Och en del läkare och en sån här läkarstudio med oss. Just det. Och tumme upp och gilla min vårt videokanal till också och till skriv in och kommentera med oss vårt kanalstudio nu snälla och till hur jättestudio också appen ni kan skriva på ja och här också ja puss och kram med tittarna. Nu måste ni få titta ännu mer senaste nytt video då. Ja, den 1 januari det är på nya vloggar 2024 spellista har jag. Ja, så på så glömmer.